Elof och Benny. Videoblogg. Tjena. Sluta. Tjena. Sluta. Tjena Playhead. Det är jag som är Elof. Och det är jag som är Benny. Jag är 19 år och jag ser på din min att Benny har något bakom mig, men det skiter jag i. Jag är alltså med Elof och Benny, som ni kanske hör. Fan vad låt det händer alltså. Ursäkta. Du bara fortsätter Elof. Det blir kul. Nej, det var inget skönt. Ja, du fan slicka på fingret. Ja. Vad äcklig det är. Kul. För jag satt så här inne. Du bara lägger en erotisk vlogg här. Ja, jag gör det nu. Kan jag göra det inte? Jag är beredd på något kul syfte. Ja, men flytta fram lite då så att du ser mig. Vi kör lite norsk kärsen, come on! Det här är Snorre ifrån Norge, lappar till dig med en blockflöjt. För du vet jag kickar det fett och vinner varje rockfight. Aj, jag kommer från Yttervide, drogredik. Och gamla jämter vinser runt med en käpp på torg och spyr. Här är nu från en freestyle session. Jag bor i bergen, du vet att det är ju helt gösten. Från Kina. Det är från Kina. Sweet chili sauce. Det är alltså asiatiskt. Och det, vi är alltså i Sverige, men har en asiatisk sås, en chili sås, sweet. Inte en vilken chili sås som helst, men en sweet chili sås. Ska vi visa upp lite på den här låt? Det är skitbra! Nu ska vi kolla lite kommentarer som är så kul. Gipsy Princess, som tycker det är fan vad tråkigt. Allt är kul, eller? Är det någon som tycker vi är mobbade? Är det någon som tycker vi är dåliga? Kef, oh my god. Det var inte en positiv. Ja, men vi tror på det vi gör. I alla fall. Det är kul. Pungish. Pungish, han säger sköna killar, det tycker vi om. Det är kul. Tack, Pungish. Fett skön, men den första var bättre. Därför att den andra var rolig. När vi åkte skidor. Kul. Hur filmade ni medan ni åkte? Sprang ni efter som en idiot? Ja. Vi sprang i skidbacken med pjäxor nerför fort. Anonym, 32 år från Björngrottan. Oh my god, palla vad det är. Då säger jag till dig, anonym, 32 år från Björngrottan. Anonym. Orka bo i Björngrottan. Det låter jättekonstigt. Och sen, vad betyder den här gubben här? Kolla på den här gubben. Jag ska skriva vad den här gubben betyder. Jag fattar det. Inte heller. Den gubben här ibland. Det är blandat, det är mest dåligt. Varför tyckte du var så många bra förra gången? Ja, alla bara. Nu kommer den i mitten, den jävla gubben. Kolla. Han skrev, coolingar, kolla min låt, den är fet. Du, den måste vi kolla ut. Den kollar vi nu live. Så får du veta att du har kollat den. Är det den här? Jävligt bra i så fall. Ja, fett grym. Rockis, är det du som har gjort den här låten? Skriv igen så måste vi snacka, för det här var grymt. Adda min MSN. Ni kan alla adda vår MSN. iob@live.se. Så ni som är coola får våra personliga MSN. Om ni kommenterar i den här videobloggen vad ni tycker att vi ska göra nästa vecka, så kommer vi göra det som vi tycker att det blir roligast. Ni kan välja liksom vad som helst. Att vi ska kanske tugga kabel, eller att vi ska spela basket på apelsiner eller sådär. Vad som helst. Så kommer vi välja den roligaste och så kommer vi utföra det i nästa veckas videoblogg. Det är kul.